TV4. Programmet presenteras av Rockstar Energy Drink och Fightline, kosttillskott, kampsportstillbehör och kläder. Nu bubblar i Lisebergshallen. Ali Amassiani. Vad vet du om honom? Ja, han är från Pankras gym. Det är hans MMA-debut. Och vi har inte sett mycket av honom. Han har ju 2-3 i amatörmatcher då, så han har en förkärlek för boxning. Han är 30 år gammal, ja. 70 kilo. 1,82 lång. Som jag sa innan, har 2 vinster, 3 förluster amatör. Eller jag har förberett mig inför min fight med hård träning på Pankras med mycket bra grabbar. Jag skulle säga att den stående delen är min styrka, speciellt boxningen. Att hålla det stående och slå honom på näsan och röra på mig. Så länge jag rör på mig bra och slår bra så tror jag att det kommer gå väldigt bra. Han verkar väldigt avslappnad, Ali. Han sakta säkert gungar han in. Och nu vaknar publiken till, för det är en hemmason som ska in i buren. Kristoffer Keso Vassberg som förra säsong gjorde en jättematch. Ett riktigt krig med Muren. Jag såg bilder på Muren efter matchen. Han såg ut som en tvättbjörn. Så Keso kan. Han är 23 år gammal, ja, och väger 70 kilo. 1,82 lång och har gått en proffsmatch och förlorat mot Kristoffer då. Jag har tränat ganska hårt inför denna matchen. Från förra matchen har jag tagit med mig att jag vet att jag kan göra en bra match. Jag vet hur mycket jag ska träna inför och orka 3 ronder. Min gameplan är att känna på det stående. Jag ska testa det stående, sen ta ner han och sluta. Kristoffer Keso Vassberg, som är gymnast i grunden. Precis, han har en otrolig explosivitet, flexibilitet och han är ju en atlet. Han kan kontrollera sin kropp väldigt bra och det har han definitivt plus på. Framförallt har han skaffat de här fina blomkosörnarna på ganska kort tid. Ja, han har väl gått upp ett halvt kilo nästan på dem. Det är ganska jämnt matchat förutom åldern mellan Ali Amassiani och Kristoffer Keso Vassberg i The Zone Fighting Championship i Lisebergshallen i Göteborg. Du ser att du är spänd, Marcus, och här kör vi. Ja, här har vi ju. Keso går in direkt med 1-2. Avvaktande börjar, man känner på avstånden. Vi har alltså Ali som är southpå. Oj. Och det ser ut som att han går ju upp lite där. Där en höger sitter. Jag vet att Keso vill gärna gå in på med knä här. För Keso, som sagt, han är ju atletisk så han kan knä väldigt högt. Ja, de byter mycket bra slag där. Jag tror Keso gick ut från den fighten på topp. Vi ser, han driver framåt Keso och knä. Armbågar där. Här blir han lite upptryckt, men jag har stått i den här situationen mot Keso fruktansvärt många gånger och han är väldigt svår att ta ner. Han har en fruktansvärt bra balans. Det är otroligt svårt. Där ser vi våra knäna som man kan få in. Ser man gå på slaga, eller? Det ser nästan vassa ut under knäna nu. Ja, fina knän. Där träffar han riktigt bra. Nu får han blå. Ja, där driver han på bra. Bra! En nedtagning. Där tar han ner honom. Bra balans där. Där såg vi hans balans. Så man kan hinna man kan hålla emot. Jag försöker aldrig ställa sig upp. Där knä. Oj. Ja. Sitter den höger igen. Men Ali ser inte så skakad ut ändå. Han ser ut att ha kontroll på läget ändå. Alltså. Clinchan, akta knä.
Den första energin gått i 2 minuter bara. Vad intensivt. Som alltid när Kristoffer går matchen. Takedown! Double leg takedown! Mycket snyggt. Han passerar till side direkt. Nu ska vi se om han kan använda det också. Fick han oss upp armen. Där slår han. Han har låst upp riktigt bra där. Och har vi... Och han rullar ur det, Ali. Det var en shoulder lock där som han gick på, men... Keso tar ju ryggen direkt där. Han har båda huckarna inne, ser ut som. Han slår. Nu måste han skydda sig. Ali måste skydda sig nu. Och är det så att om han slår väldigt mycket nu och Ali bara ligger och skyddar sig, då till slut kommer domaren bryta? Ja, man måste försvara sig på ett intelligent vis. Du kan inte bara ligga och skydda dig. Då kommer domaren bryta, precis som du säger, direkt. Och det var nog på gränsen där, för han ser inte ut och vill fightas riktigt. Har lite näsblod, Keso. Ja, det jag brukar lika. Han få. Det är ju inte värre än så. Så kan han ställa sig upp. Kristoffer behöver ta huvudet här för att inte trilla av framåt. Han är på väg av framåt där. Men han håller kvar. Han låser fast hans ben där. Ja, mycket snyggt. Det gör han för att inte åka över hans huvud. Ali försökte få över honom där, men han håller bra kvar. Det är riktigt bra där. Nu bryter domarna som helst, tror jag. Ja, det är konstigt. Det är precis. Hade han matat där hade förmodligen domaren brutit. Ja, ett eller två slag till så. Ja, Ali ligger riktigt illa ute här. Där ja, han har ryggen. Nu går han på lås och han har kopplat triangellås runt hans mage, så Keso har väldigt bra kontroll här. Ja, han har 42 sekunder på sig. Han är vaksam på halsen där. Han har ganska kort nacke, va? Ja, riktigt snyggt. Oj. Riktigt bra. Ja, Ali jobbar på, men Kristoffer dominerar ju helt här. Armbågarna eller axeln där. En bra match, mycket bra match. Man ser också att Kristoffer är en tänkande fighter. Han får inte panik eller bli över. Kom igen då. Det är Neon Belly, han driver. Nu kan han ta nu. Kom igen, det är bara 10 sekunder kvar. Nej. Han får inte in den. Det blir en andra roll. Oj, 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 det här blir ett krig. Nu är det skön energi i lokalen. Lisebergshallen, hemmasonen Kristoffer, Keso Asberg. Här ser vi igen när Ali försöker få Kristoffer över sitt huvud. Här ser vi när han har väldigt lite nacke. Det är inte mycket att få tag på där för Kristoffer. Men han vrider runt och mountar. Detta har vi. Det är en väldigt snygg teknik. August har drillat det här mycket med oss. Och det gör han väldigt bra, Kristoffer. Det är så nära, men det är samma sak där. Det är svårt att få en rear-necker på honom. Det är nu vi får se hur vältränade de är. Det är återhämtningen som visar hur bra man är. Andra vältränaren. Ali Amisiani mot Kristoffer Keso Asberg. Jag skulle se en hög spark av Keso faktiskt. För han... Ali har bra fötter. Oj, ändå. Bra frontkick. Nu kommer Ali också. Ja. Oj. Det är bara att ta fram sina fötter också. Bra språl. Ja, det var bra språl av Ali där. Fick inte utdelning Kristoffer där. Han går rätt in. Det kan vara farligt. Han behöver slå först och sen ta ner. Väldigt viktigt MMA. Jag skapar mig tid genom att slå och sen kan jag ta ner. Oj, oj, oj. Det. Där har vi träna igen. Driv! Här såg man också skillnaden med den större buren. Det var en ganska lång sträcka innan de kom till väggen. Ja. Yeah.
Det är inte riktigt samma tempo som början av första ronden. Gick mycket energi i första ronden. Han ger sig inte. Han får backa ner. Mycket bra. Men Ali ställer sig upp direkt igen. Vad ska Ali göra nu? Ali behöver få en underhook med sin vänstra arm. Hålla den uppåt och se till att byta plats egentligen. Så att han får Kristoffer mot gallret. Precis, och det försöker han där. Men Kristoffer går ju på nedtagning. Men Ali försvarar sig bra där. Han får driva hårt Keso. Nu ser Ali. Vänta nu. Det tog precis som att energi tog slut på Kristoffer. Ja, det hände någonting där. Jag vet inte om han kanske fick fastna med någonting och fick ont. Men ska vi se här. Nej, någonting har hänt. Han är helt trött. Ja. Nu är det Ali som går på och driver. Och ser ut att ha mer energi. Men Keso driver på igen, men språlar. Ali språlar. Känns som bensinen tog slut på Kristoffer. Ja, han behöver komma tillbaka här nu. Nu får han mycket slag. Han byter nivå. Men Ali jobbar mycket bra på Kristoffer här. Jag tror det är näsan på Kristoffer faktiskt. Ja, han hade problem med näsan mot Muren. Ja. Och den har inte läkt. Och när han låg ner förut hände någonting där, så han liksom slutade plötsligt att kämpa, va? Det kan ju vara svårt att andas när man har så mycket blod i näsan. Det är kämpningar. Oj! Ja, en fin vändning. Kom igen nu! Nu om man har publiken stödjer Kristoffer. Riktig kämpamatch. Vi har 80 sekunder kvar på första ronden, på andra ronden. Se om Kristoffer kan förvalta den här side position nu. Det ser ut som att han hade försök till Kimura shoulderlock där igen, men det är väldigt halt nu. Ja. De är väldigt svettiga. Någon som blöder mycket här också. Det är från Kristoffer, ja, det är näsan. Ja. Någonting hände tror jag förut där, så han låg ner. Han plötsligt tappade han där, va? Det är inget farligt att blöda näsan. Det är lite jobbigt för att du kan ha svårt för att andas. Men förmodligen är näsan bruten här, tror du inte det? Jo, den var nästan det innan. Den här positionen känner vi igen. Det är samma som förut, precis samma. Men så länge man inte får blod i ögonen så är det ingen fara. Nej. Det ser värre ut än vad det är. Han funderar på att gå på en armbar där, men glider av och ligger nu i gard. Och Ali har chansen att jobba på det. Vi har 30 sekunder kvar. Ska man säga till alla tittare också att det ser mycket värre ut nu. Så det kommer blod från näsan. Liksom. Det här ser ju väldigt obehagligt ut. Men... Nej, det är inget farligt alls. Om det hade varit någon fara för någon så hade domaren gått in direkt. Ja. Det behöver båda få. Det blir en tredje rond och här tror jag båda behöver återhämta sig. En riktig krigarmatch detta. Tredje ronden är det Zone FC. Stockholm mot Göteborg. Ali Amesiane mot Kristoffer Keso Wassberg. Nu ska vi se vad som händer. Vad tror du händer nu, Marcus? Jag tror vi igen. Oh. Jag behöver ta ner. Det var en fin spark av Ali. Go, go, go! Go! Det är halt. Vi får en timeout. Vi halkar. Vi behöver nog torka i buren. Det är alltid farligt när det är halt. Det här är också en ny bur, så det är en ny matta. Är det någon skillnad på den här mattan och tidigare? Nej, det är det inte. Det vi kör med här är ju en glatt matta.
Den går att torka av blod och andra vätskor på den. Nackdelen med den är att den kan bli lite hal. Mm. Till skillnad från UFC som kör en canvas som aldrig blir hal egentligen. Nackdelen med den är då att den suger åt sig vätskor. Ja. Så den blir väldigt ful. Den här är... Det finns nackdelar att följa med den, men den kan bli hal tyvärr. Kör vi igen då. Keso behöver komma igång nu. Ser du att han har öppen mun, Keso? Mm. Han kan nog inte andas alls i sin näsa, tror jag. Oh. Det var en riktigt tunga spark här. Han satte inte hårt, men de känns. Ja, det halkar vi igen. De sitter hårt på underarmarna. Nu är det Ali som dominerar. Ja, det är fantastiskt vilken vändning det har varit. Han såg att... helt slut Ali efter första ronden. Han har kommit tillbaks. Utan tvekan. Det är verkligen andra eller tredje andningen på honom. Ja, han ser ju jättefräsch ut. Det är tufft för Keso att ligga. Det är tufft att ligga under nu för att ta sig härifrån. Kevin, ja, Keso vann ju första ronden definitivt. Ali vann definitivt andra. Så det är ju avgörande ronden där. Den som vinner den här ronden kommer vinna matchen. Ska vara något försök till Superman, men det var... träffade för långt ner kan man säga. Men vi ser ju att Ali har ju självförtroendet nu. Mm. Han har drivet. Keso har det lite tufft nu alltså. Där, oj, snyggt! Det är fint. Han väntade in den här. Mm. Kom igen nu! Nu har båda chanser att ta hem den här matchen. Den kommer den. Nedtagning. Nu är det dags för Kristoffer att komma in i den tredje andningen. Kom igen. Två och en halv minut kvar. Kan han hålla det här nu och inte låta han ställa sig upp, så är det, då är det hans match. Domarna räknar ju på sådana saker som nedtagningar. Dominering. Hur nära man är att avsluta matchen. Mount. Nu ska vi se här. Han har ju dratt sig ur, men om Keso kan hålla sig här nu och inte ramla framåt. Det säger att han tar en underhook där. Och det är för att inte åka fram. Nu han försöker spänna ut dem igen. Här har vi en mycket dominerande person. Position. Kan få loss en hand nu och slå honom. Det kommer vara svårt att ta en rear naked choke, för han har så kort nacke, Ali. Men Keso känner nog att han kan gå på den ändå. Men det blir också tufft att dra ut han. Kroppstriangel också runt honom nästan. Han har liksom fått in benet nästan tvärs över honom. Nu får de agera. Om man matar här nu så kommer domaren. Nu sätter han sig upp igen, Ali. Han vill driva ut honom nu, han vill trycka ut honom igen här, vilket jag tror är rätt att göra. Hemmasonen Keso, Kristoffer Wassberg har publiken stöd i Lisebergshallen. Vänta nu. Ja, och på åka över igen. Nu ser vi om han vill gå på en armbar där. Det är tufft nu, men det är inte långt ifrån. Kan han få en armbar? Han kan gå på en triangel också, ser ut som. Men han, nej, nu behöver han ställa sig upp. Nu är det sista som gäller, det är 42 sekunder, upp och stå nu. Kan han få ner honom nu igen, så är det vinst. Ge det inte nu, ja! Driv på Keso, ja. Yeah. Och in och dominera, mycket bra. Vi får se om Ali kan försvara sig härifrån nu. Man kan ta sig bort därifrån och möjligtvis vända det här. 20 sekunder. Kan han börja ösa nu? Så har vi en vinst. Ali behöver brygga och få in benen här för att komma loss.
Om Ali ska ta det här nu så behöver han verkligen jobba. Ja, det kanske var för sent. Matchen ja. Över! Känns som det här kan bli en vinst för Kristoffer. Jag skulle nog hävda det. Första ronden definitivt till Kristoffer. Andra ronden solklart till Ali. Tredje ronden. Ja, jag vill nog säga Kristoffer där ändå. Jag kan berätta ifrån resultatkortet att samtliga domare dömde första ronden till Kristoffer Wassberg. Andra ronden till Ali. Har du rätt, Marcus? Och den tredje rondens vinnare som också blev vinnare av den här matchen i den röda hörnan, Kristoffer Wassberg. Kristoffer Wassberg tar hem minus 70 kilo efter en tuff match mot Ali Amasiane på delat domslut. Ja, vi står här med vinnaren Kristoffer Wassberg. Första ronden överlägset, andra ronden. Vad hände? Ingen aning. Jag bara dog. Jag har ingen aning vart krafterna tog vägen. I sista ronden, eller andra ronden. Jag har vilat lite för att få tillbaka krafterna i tredje, men ingen aning vart de tog vägen. Du fick tillbaka krafterna så fort du hamnade om topp igen. Var det publiken som hjälpte dig? Det var mycket publiken, jag hörde dem hela tiden. Bra kört. Ja, jag fick power när jag var över. Stort grattis, Kristoffer Wassberg allihopa!